Ja, jag tycker ju själv att jag har varit med på en spännande resa och den här boken har ju både förlöst saker och ting i mig och jag har ju fått sådana insikter genom att skriva den här boken. Men jag har förstått när boken nu är klar att det här var inte bara för mig själv, utan det här är en helande process för alla som läser boken. Därför att den gör att ni får mod och ni får kraft och styrka att ta er vidare. Är det från en sjukdom eller från någon form av problem som ni har eller som ni inte riktigt vet men som ni vill gå vidare med. Dels inom kanske fysiskt, mentalt men även själsligen. Så när du läser boken så förstår du vad jag pratar om just nu.